Det här är jag helt väldigt, jag är fullständigt, min rygg är ju hoppåprig. Du måste ju inse din begränsning i detta. Du har ju fått spela med den där grejen. Du är så dålig förlorare, det är därför. Det känns som att vi har en kontakt i förlorare. Det är roligt. Kan du ligga kvar där så... Om du vinner det här, då är du kung. Verkligen. Koncentrationen. Okej, bara upp. Ja, det här fixar du. Det här fixar du. Bara över, bara över. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Ja! Avgjordes.
Hur kommer det sig, tror ni? Fortesa var drottningen av limbo. Limbo-pinsen. Hur förklarar ni? Är jag förlust? Göran. Fusk. Men vi har lagt det först, muter och... Ja. Men vi har lagt det bakom oss. Men vi har lagt det bakom oss. Bra. Så vi hyllar de vita. Vi grattar om. Vi hyllar de vita med tre starka hej! Hej, hej, hej! Bra kämpa. Gamla du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjeriga sköna. Jag hälsar dig vänaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Hur kul det där var.